Grammatik. Vad gjorde du i helgen? Meningar med mycket grammatik. Vad gjorde du i helgen? Gjorde, det är preteritum. I helgen betyder förra helgen, helgen som var kanske väldigt nära. Idag är det måndag. Jag frågar någon, vad gjorde du i helgen? Då är det igår och i förrgår vi pratar om. Man kan också använda i helgen för framtid. Då säger jag, vad ska du göra i helgen? Och då vet jag att det är framtid, eftersom jag säger ska göra. Men här använder vi gjorde och då är det preteritum, gammal tid. Gjorde är preteritum. Vad gjorde du i helgen? Jag var sjuk förra veckan, så i helgen sov jag bara och drack mycket apelsinjuice. Ja, vi har verben i preteritum eftersom det är preteritum i frågan. Var, preteritum av är. Och förra veckan är ju veckan innan den här. I helgen sov. Sov är preteritum. Sover är presens. Så, så är konjunktion som binder huvudsatser. Jag var sjuk förra veckan. Punkt. I helgen sov jag. Här börjar huvudsatsen med tid. Så sätter ihop en huvudsats och en huvudsats. Här börjar den med tid. Då kommer verbet efter och sen subjekt. Vad gjorde du i helgen? Jag var sjuk förra veckan, så i helgen sov jag bara och drack mycket apelsinjuice. Vi har också drack i preteritum. Vad gjorde du i helgen? Jag hade gäster. Mina barns faster besökte oss i helgen. Vi har hade preteritum. Vi har besökte preteritum. Och vi har tiden sist. Här har vi possessivt pronomen mina och vi har ett a här eftersom det är mer än ett barn. Det är flera, plural. Sen har vi ordet faster. Min faster är min pappas syster. Det är min fars syster. Vad gjorde du i helgen? I lördags besökte jag och min man våra vänner och åt lunch tillsammans. Vi spelade spel. I söndags gick jag och min man till kyrkan. Här har vi tiden först. Då kommer verbet efter och besökte är preteritum, besöker är presens. Så vi har tid, verb, subjekt. Subjekt, jag och min man är subjekt. Sen har vi objekt här och eftersom vänner är plural
så blir det ett A på det possessiva pronomenet här. Här har vi också verb i preteritum. Och här har vi verb i preteritum. Sen har vi tiden först igen. Och då kommer verb och sen subjekt. Subjekt. Jag och min man är subjekt. Och här har vi en plats till kyrkan. Vad gjorde du i helgen? I söndags åkte jag och mina barn till centrum och köpte kläder. Vi har tiden först, då kommer verb och sen subjekt. Jag och mina barn. Och här har vi en plats. Och sen har vi ett verb till. Köpte är preteritum av köper. Vad gjorde du i helgen? I lördags åkte jag med min familj till Stockholm. Vi handlade några saker. Vi har tiden först i lördags. Sen har vi verb och sen subjekt. Jag med min familj är subjekt. Sen har vi plats till Stockholm. Sen har vi ett verb i preteritum igen. Och då kommer subjektet först och verbet efter subjektet i rak ordföljd. Tiden först, då kommer verbet före subjektet. Då är det omvänd ordföljd. Vad gjorde du i helgen? I lördags besökte jag och min bror min kompis. Vi har tiden först, verb, subjekt, jag och min bror. Och här är det bara en bror och då är det min i possessivt pronomen. Mina om det är plural, men här singular, min bror och min kompis också singular. Och min kompis blir ju objekt. Vad gjorde du i helgen? I lördags spelade jag och mitt lag fotbollsmatch i Växjö. Tyvärr förlorade vi med 2-0. Här har vi också tiden först, verb, subjekt. Och spelade är preteritum. Subjekt är hela den här, förlåt. Jag och mitt lag. Här är subjekt. Jag och mitt lag. Fotbollsmatch, objekt i Växjö är plats. Här har vi ett ord tyvärr som betyder åh vad tråkigt. Ungefär. Inte kul. Tyvärr förlorade vi med 2-0. Börjar man med tyvärr så kommer verbet sen och sen subjekt. Precis som med tid först och plats först. Förlorade betyder inte vann. Så man var inte vinnare. När man förlorar, då är man inte vinnare. Vad gjorde du i helgen? I helgen sov jag, städade och spelade PlayStation 4. Tiden, verbet, subjektet. Sen två till verb i preteritum. Vad gjorde du i helgen? I fredags åkte jag och mina vänner till Gävle. Sedan hade vi fest och vi dansade.
I lördags pratade vi om skolan. Jag kom hem i söndags. Här har vi tiden först. Verb, subjekt. Jag och mina vänner. Och plats. Åkte, preteritum. Sedan hade vi fest och vi dansade. Tiden först, verb, subjekt. Och ett verb till i preteritum. Hade är preteritum. Dansade är preteritum. Här har vi tiden först i lördags. Sen kommer verb, pratade. Och sen subjekt, objekt. Och sen i slutet har vi rak ordföljd, subjekt och verb. Och tiden sist. Och kom är preteritum.